Det beste med å jobbe i hjemmetjenesten, det er at det er et omvekslende yrke som gjør at man får mye rørelse, og at man får komme hjem til folk, og man kjenner at man er velkomnet. Og det er jo så positivt at når man kommer innenfor døren så kan man gi litt, men få så mye tilbake, og det er det beste. När jag och Sten träffas så har vi otroligt roligt, mycket skratt i vardagen och vi hjälps åt här hemma. Och jag låter ju honom göra det i sin egen takt och det är det viktigaste. Hon passar mig jämt och det är det bästa sällskap jag har haft någonsin. Det bästa med mitt jobb är att jag får kombinera frihet och ansvar och bidra till en verksamhet som är viktig på riktigt. Det viktigaste i mitt jobb är att få träffa människor och vara hemma hos andra och vara deras länk till friheten. Och jag får så mycket tillbaka av dem jag träffar i mitt jobb. Det är fantastiskt. Ja, jag har jobbat inom omsorgen i 40 år, i år blev det. Och jag bestämde detta när jag var 13 år att jag vill jobba inom äldrevården. Så det har liksom varit mitt kall hela tiden. Och jag tycker det här är ett fantastiskt jobb. Jag stortrivs och man känner att man ger så mycket meningsfullhet i vardagen. Så att det går med glädje till jobbet varje dag. Ninni är en underbar kollega att ha och jobba ihop med. Hon är flexibel, hon är rolig och hon tycker om att det händer mycket på jobbet. Så att vi jobbar superbra ihop och vi trivs båda väldigt bra med att jobba med människor. Och det gör ju att vi får en väldigt varierad och flexibel verksamhet. Det bästa med mitt jobb är att vi hjälper människor. Vi är deras hand i samhället och vi underlättar deras vardag. Alltså det bästa med man är att hon är snäll och hjälpsam. Vår relation, alltså det är inte bara kollega. Alltså vi är faktiskt bästa vänner. Ja, hemtjänsten betyder ju allt, för de gör mycket för att hjälpa mig. Det är tryggt att ha en person som kommer som man kan lita på. Jag har ingen släkt, får man säga. Jag är ensam. Så hade det inte varit för dem så hade det inte varit bra. Man får ju sitta själv när man fyller år eller på julafton och så här. Jag är så tacksam. Ja. Du är min bästa vän, Sanna. Jag har roligt ihop och ja, gör massa saker. Den stora fördelen med att komma hem till mina omsorgstagare är att jag får känna att jag får komma hem till en vän. Bara några år äldre. It is all in our hands, it is all in our